preike fjerde søndag i påsketida, ifra Johannes evangelium kapittel 16. Om ei lita stund ser de meg ikke lenger, og om enda ei lita stund skal de få se meg. Da sa noen av læresveinene han seg imellom, «Hva mener han med det han sier til oss? Om ei lita stund ser de meg ikke, og om enda ei lita stund skal de få se meg, og jeg går til far. Hva tyder dette om ei lita stund?» Vi skjønner ikke hva han snakket om. Jesus visste at de ville spørre han, og han sa, «Snakker de om det jeg sa? Om ei lita stund ser de meg ikke, og om enda ei lita stund skal de få se meg. Sannelig, sannelig, jeg sier dykk, de skal gråte og klage, men verden skal glede seg. De skal sørge, men sorgen skal vendes til glede. Når ei kvinne skal føde, er hun urolig, for tida hennes er kommet. Men når hun har fått barnet, huksa hun ikke lenger hvor vondt hun hadde. Så glad er hun fordi et menneske er født til verden. På samme måten er det med dykk. Nå er det fylt av sorg, men jeg skal se dykk att, og hjertet dykker skal glede seg, og den glede skal ingen ta ifra dykk. Slik lyder det heilage evangeliet. Denne teksten her viser veldig godt at Jesus var klar over at de som kom til å bli læresveinene hans de neste 2000 årene, de skulle være seine med å høre og seine med å forstå, så han må gi det inn til oss med teskjei. Og jeg skal prøve å legge ut på enkelt vis hva denne teksten betyr. I disse dager, i gode, rike, trygge Norge, så har vi gått gjennom en tøff periode for mange. Særlig for næringslivet og alle de som er avhengige av å kjøpe og selge for å overleve. Mange sosiale, ekstroverte mennesker har fått kjenne på abstinenser. De ønsker inderlig å være i lag med andre. Og kanskje mer alvorlig er det at viktig behandling ved sykehuset som hasta har blitt utsatt for at de skal ha kapasitet til eventuelle covid-19-pasienter. Og en gruppe som er særlig hardt råket av denne karantena, det er de som er eldre, som bor i eldreboliger eller er sperret inne på eldrebostader og sykeheimer rundt omkring i Norge. Mange har blitt enda mer ensomme. Og vårt hjerte som kyrkje går ut til hver enskild av dykk. Jesus taler i dag til læresveinene og oss. Kort tid før han skal dø på Golgata. Og han taler om tre ting, tre hendinger på en gang. Og han har tydeligvis sagt mye imellom linjene her som ikke er tatt med. Men han skal drepes og dø, og verden skal glede seg. Verden, ja, det er de som ville rydde han av vegen i hans samtid. De som så på han som en trussel, og de som ville drepe han da han gikk i lag med læresveinene i Jerusalem i den siste påska. Vi vet at ypperste presten Kaifa sa, «Det er bedre at en mann dør for folket, enn at hele folket går til grunne.» Og alle de som ropte krossfest skulle glede seg. Men så i en videre betydning så kan vi si at hele verden gleder seg. Alle som noen gang har levd. Johannes 3,16 sier at Gud elsker denne verden så høyt. Og ved at Jesus døde for hele denne verden sine synder, så kan vi glede oss på langfredag. For Jesu død ble vårt liv. Slik som jødene gleder seg under feiringen på Jom Kippur, da de overfører syndene sine til syndebukken og offerlammet, og går fri. Slik gleder vi oss.
Och då är vi i den sammanhängen en del av vära. Samtidigt skulle Jesu lärsvina, följesvänna, hans mor och hans egen familje, de skulle gråta och klaga när de såg Jesus lida på korset. När han fick spyde i sia och det kom ut blod och vatten. Och när han blev lagt i en grav och var död och var borte för alltid, slik de såg det den gången. Och så lir vi när vi ser vad vår synd påförte Jesus, mästaren vår, frälsaren vår, guden vår som skapte oss och som var för allt. När vi ser vad han måtte genomgå för oss, då lir vi. Mästaren, Messias var död, allt hopp var ute. Och så satt de för stängte dörre. Några gick där en tomme grava. Och så fick de se han igen på den tredje dagen. Och han visade sig för mer än 500 människor på en gång. Och då var det den första sorga som har vänt till glädje. Det första Jesus talade om, sorga när han blev tatt bort ifrån dig och han blev slegen i hel och döde. Och glädje som de fick då de såg han på den tredje dagen i lyst levande livet. Men så är det tydligtvis inne mellan dessa sättningarna också blir sagt att jag går till far. Och han hade ändå inte gått till far när han stod upp igen från de döda. Så här talar Jesus tydligtvis om något mer som ska ske. Själv om den första sorga och det var vänt till glädje första gången på påskedag. Och det som skedde på påskedag ger grundlaget och upphavet för de två nästa glädjerna som ska komma. Samt alla andra glädjer som vi kan uppleva i detta livet. Och Jesus visade sig för lärosvejnarna i 40 dagar efter sig uppstode vandrade han ibland oss på jorda och fortalte dig många ting. Och på den 40:e dagen så tog han igen farväl på Oljeberget. På Kristi himmelfartsdag. Och då skulle hjärta deras på nytt bli vänt till sorg, suck, gråt och klage. Han som de hade vandrat med i 3 år skulle bli teken upp till himmelen. De kunde inte få se han på samma måte som de hade gjort de sista åren. Och igen fyllte sorg hjärta deras. Men han lovde att han skulle komma igen. Och sorga skulle vändas till glädje. Och det skulle inte ta många dagarna. Det tog bara 10 dagar från den 40:e till den 50:e dagen. Pinsedag, pentekoste. För då kom Jesus helt konkret i form av den heilige ande. Och de kunde se eldtungene. De kunde märka stormvinden och de kunde märka det bokstavligt att han tog bostad in i hjärta deras, skapte dig på nytt. Han tog ut det gamla steinhjärte och satte in ett levande hjärte som är i kontakt med vår himmelske far. De blev levande skapningar i trua på Jesus. Onden hade kommit in i människa på nytt. Och de kunde erfara och märka Jesus på en helt annan måte än då han vandrade bland dig i köde. Och Jesus hade sagt till dig att det var det bästa för dig att han gick bort. För då kunde han sända talsman till dig som skulle lära dig allting min om allt Jesus hade sagt. De skulle erfara den heilige ande och hans kraft. För kunde de ta och följa på Jesus och höjer han med sina fysiska sansa. Nu kunde de erfara och känna han bruse på insida. Och det blev levande fossa av vatten som strömde ut från deras inre. Och jag kan lova dig det att de erfarte det resten av sitt liv. Själv om det kanske var starkare i enkelte perioder än andra. Men på pinsedagen så var krana på fullt. Och så sa Paulus senare att vi må bli fyllt av onden igen och utslock icke onden och så vidare. Och så stadfästa Jesus ordet med de tecknen och undera som han gjorde genom lärsvejnarna vid den heliga andes kraft och i hans namn.
Och så kunde Jesus, slik som det gamla testamentet hade lovd, han kunde regera från Sion like till jordas ände. För denna övre salen läresveinarna var på när anden kom, den var på Sionsberget, där David först slog sig ned. Därifrån skulle Gud regera, Messias regera, och det gjorde han nå i onden, i Guds rike, genom läresveinarna som gick ut med hans namn och i hans auktoritet. Så, kära vän, du som tror på Jesus, du är inte alene. Jesus är hos dig nå. Han bor i dig ved sin heilage ande. Och när vi kommer samman som kristne så kan vi erfara detta bruse, detta närvaro på en enda starkare måte ofta än det vi klarar och erfara och uppleva när vi är i vårt lönnkammer och leine med Jesus. För där två eller tre är samlade, där är inte Jesus bara underlägg bland oss, där är han fysiskt och konkret tillstades och vandrar mellan bänkraderna som den han är. Samtidigt så är det slik att själv om denna andra sorga också blev vänd till glädje på pinsedag, så är det framleis sorg, gråt och klage i denna vära. Och vi väntar stadig på Herrens löfte att Guds ord ska gå fullständigt i uppfylling, att Jesus ska sätta sina fötter på Oljeberget och regera rent bokstavligt, fysiskt, konkret och levande ifrån Sion like till jordens ände. Och vi är pilgrimer på denna jorda. Vi är utlänningar och flyktingar. Vi lider, suck och gråter medan vi går i detta tältet, i detta köttet, i denna kroppen. Och vi väntar på Jesus. Vårt borgerskap är i himmelen, säger Paulus. Och därifrån väntar vi stadig på att Jesus ska komma till oss, hämta oss hem, som vi ofta säger. Och i denna bönna Maranata, säger Paulus, kom, Herre, kom. Och det har de kristna väntat på nu i 2000 år. För det är styckevis och delt det vi upplever och erfarer här nere mens vi lever med han. Själv om anden och det andliga liv och Guds rike är levande, konkret och mer verklig än det vi kan ta och føle på. Och när han kom ska han göra alla ting nya. Då ska sorga igen vändas till glädje för tredje gång. Då har denna profetin till Jesus fått sin trinitariska uppfyllelse. Då ska Gud vara allt i alla. Då är inte längre styckevis och delt. Då är sorg, död, suck, gråt, klage tatt bort till evig tid. Då ska allt vara fullkomment. Och det gläder vi oss till och det väntar vi på. Imens är vi här i lag nå. Lite mindre kanske under karantena. I lag med kvarandra. I lag med Jesus. Anden i oss. Och så har han lovat att han ska vara med oss så länge vära står. Så länge vi lever är Jesus med oss. Själv om vi föler oss alene. Själv om vi föler oss ensamma. Och så kan vi löfte blicket mens tårarna strömmar från ögonen ned över våra kinn och vi kan uppleva smärte och vanskligheter, så ser vi upp och väntar på han som ska komma i sky. Och så känner vi att det brusar lite av denna gleden. Snart kommer han igen. Snart ska sorga vändas igen till glädje. Så den första sorga som blev vänt till glädje, det var från långfredag till påskedag. Och så var det nummer två. Andra gången var från Kristi himmelfartsdag till pinsedag. Det gick 10 dagar. Första gången tog det 3 dagar, så tog det 10 dagar. Och så den tredje gången så har det allerede gått 2000 år. Och jag vet inte hur länge det blir igen. Men han har lovat att den sorg vi upplever nu, den ska vändas till glädje. Så håll ut, kära syster, kära bror. Jesus kom snart. Och han är här allereje hos dig nå. Gå i fred och tjän Herren med glädje.